I den här videon berättar vi hur du gör en anmälan av varors ankomst. En anmälan av varors ankomst görs av en innehavare av tullagertillstånd som har tillstånd att anmäla varan till tullagerförfarandet genom en registrering i deklarantens bokföring. När du har lockat in på tjänsten Välj nu deklaration” och Anmälan av varors ankomst EIDR står för Entry in the Declarance Records. En anmälan av varors ankomst ska sändas till tullen när varorna har registrerats i bokföringen. En anmälan består av tre delar, aktörer, deklarationsparti och varuposter. Först lämnas uppgifter om aktören. Obligatoriska uppgifter är försedda med en röd asterisk. Klicka på frågetecknet i övre högerkanten i datafältet för att få mer detaljerade ifyllningsanvisningar. Den identifierade användaren antas också vara anmälans kontaktperson som vid behov kan ge Tullen mer information om anmälan. Vid behov kan du ändra kontaktuppgifterna genom att klicka på rutan Använd identifierade personens uppgifter. Deklaranten ansvarar för tullagerförfarandet och anmälans riktighet. Om du ansvarar för tullförfarandet, välj Använd identifierade aktörens uppgifter. Systemet hämtar då nödvändiga uppgifter automatiskt. Identifieringsnumret för deklarantens verksamhetsställe är obligatoriskt. Du måste ange koden för verksamhetsställe på förhand i användarinställningar. Då hämtar systemet adressuppgifter enligt koden. När du anger koden 000 får du adressuppgifter enligt företagets EORI-registrering. Om du fyller i uppgifterna i egenskap av ombud, ange deklarantens identifikationsnummer, det vill säga företagets EORI-nummer och verksamhetsställets nummer. Klicka därefter på Sök aktörsuppgifter. Systemet hämtar då namn och adressuppgifter utifrån identifikationen. Välj det språk som du vill att Tullen ska svara dig på, till exempel beslut om deklarationen. Fyll sedan i tillståndsuppgifterna. Ange både tullagrets tillståndsnummer och tillståndsnumret för registreringen i deklarantens bokföring. När du har fyllt i tullagrets tillståndsnumret hämtar systemet automatiskt tillståndstypen och tillståndshavaren då du klickar på någon punkt utanför fältet. Skriv in eir-tillståndets nummer på nästa rad. Om du ansvarar för tullförfarandet lämnar du ombudsuppgifterna tomma. Om du deklarerar som ombud för någon annan klickar du på Lägg till och fyller i uppgifterna. Även ombudets uppgifter kan fås direkt i systemet om du klickar Använd identifierade aktörens uppgifter. Om du har lagt till uppgifter om användaren i onödan till exempel i punkten Ombud. Radera den här informationsgruppen genom att klicka på Ta bort ombud. De tomma uppgiftsfälten förhindrar annars att deklarationen godkänns. När du har gett alla uppgifter om aktören, klicka på Nästa. I uppgifterna om deklarationspartiet registreras gemensamma uppgifter för hela deklarationen. Börja med att ange deklarantens referens, till exempel ett uppläggningsnummer. Vid behov kan du lägga till en referens i punkten Tilläggsreferens. Fyll i varornas totala bruttovikt i grunduppgifterna. Som förvaringsplats uppger du var varorna finns och kan kontrolleras av Tullen. I anmälan av varorens ankomst kan du endast ange en sådan lagerkod som finns angiven i tillståndet i registreringen i deklarantens bokföring. Lagrets identifieringsnummer består av tillståndshavarens EORI-nummer, en tresiffrig kod för verksamhetsstället och en tvåsiffrig kod för lagrets plats. Identifikationsnumret skrivs utan mellanslag. Vanligtvis behövs inga tilläggsuppgifter i anmälan av varors ankomst för tullagring och därför kan du lämna punkten tom. Om varorna finns i containrar, ange containrarnas koder. Containrar kan läggas till genom att klicka på Lägg till container. Om varorna finns i två containrar kan du lägga till den andra containern genom att på nytt klicka på Lägg till container. När du har skrivit in uppgifterna för hela deklarationspartiet, gå vidare till delen Varupost genom att klicka på Nästa. Fyll i varupostens bruttovikt och lägg till förpackningar. När du klickar på fältet Förpackningsslag öppnas en rullgardinsmeny med olika förpackningstyper. Du kan scrolla bland olika alternativ och välja det rätta. Du kan också börja skriva förpackningstypens namn i fältet och efter några tecken ser du de alternativ i menyn där tecknen som du skrivit ingår i förpackningstypens kod eller namn. Lägg till förpackningarnas antal om förpackningstypen kräver det. Lägg till tidigare dokument. Välj typen av tidigare dokument. Om det tidigare dokumentet till exempel är en införseldeklaration är typen av dokument antingen 337 Deklaration för tillfällig lagring eller 335 Summarisk införseldeklaration. Ange dessutom det tidigare dokumentets referensnummer MRN och varupostens löpnummer. Om det tidigare dokumentet var en transiteringsdeklaration behöver du inte fylla i varupostens nummer. Den tidigare handlingen i exemplet är av typen 821-T1 Transitering och referensen är MRN för transitering Deklaration. När du har fyllt i uppgifterna för den första varuposten kan du lägga till nästa varupost genom att klicka på Lägg till varupost på den nedre balken. Systemet skapar en ny varupost och du kan nu fylla i uppgifterna för den. Klicka på Nästa när du har fyllt i varuposter. På sammandragssidan ser du alla uppgifter i deklarationen. Klicka Skicka för att skicka deklarationen. Om det förekommer fel efter deklarationen skickats kan du gå tillbaka och korrigera felet genom att klicka på Uppgifter. När du har kontrollerat att uppgifterna är korrekta kan du skicka deklarationen genom att klicka på Öppna deklaration du just skickade och därefter Uppgifter. När deklarationen har skickats till Tullen ser du deklarationens tekniskt identifieringsnummer och deklarationen får ett MRN-nummer. Du ser också deklarationens status. I det här exemplet har varorna frigjorts till tullagerförfarandet och man har inte velat kontrollera dem före frigörandet. Kom ihåg att alltid meddela nästa deklarant MRN-numret för din anmälan om varors ankomst och varupostens löpnummer. Deklaranten kan då hänvisa till denna anmälan när den anmäler varorna till nästa tullförfarande när varorna ska tas ur lager.